Tjenare allihop och välkomna till en nytt gameplay. Idag ska vi köra Minecraft och jag vet inte riktigt vad vi ska göra, men jag tycker att vi ska bygga någonting, något speciellt. Och jag har bestämt mig för att jag ska använda webbkamera i varje video. Tror jag. Jag vet inte, eventuellt. Jag är inte helt säker, men jag hoppas i alla fall det. För jag tror att det blir roligare för er om ni ser hur jag reagerar och liksom allt sånt. Så det är natt ute. Vilket inte är så roligt. Oj, jag glömde sätta timer. Okej, så. Klämna in lite onödiga grejer här. Som vanligt. Vi ska fixa en farm. Det kan vi göra. Skulle vara kul. Och väldigt bra också. Då ska vi se. Vi har jättemycket kol. Det är bra, men det är lite överdrivet mycket. Så vi ska i alla fall använda lite kol nu och fixa det här. Där. Okej, så. Jag tror att jag sa i min förra video att jag hade ett speciellt texture pack, och det är det här då. Det heter... vänta nu, vad heter det? Ja, jag sa det i den där förra videon. Jag kommer ihåg det nu. Så att, ja, så om ni undrar så får ni ändå gå tillbaka till den videon och inte fråga här, för att det är ganska onödigt om ni gör det. För jag kommer ändå inte svara på den, tror jag. För ni kan hitta faktan själva, så att säga. Här är någon nu. Känner Mr. Spider. Det ska inte annat som det gjorde förut. Att jag hoppade 3 meter. Alltså snälla, skojar med mig. Det var inte jag beredd på. Alltså. Jag blev rädd där också. Åh herregud, vilket spel. Ja. Vi ska försöka hitta ull först. Så att vi kan göra en säng. För det är grymt bra att kunna göra en säng. Jag ska ta lite ben ifall vi hittar någon... någon sån här varg. Så jag vill att det ska bli dag. Det hade varit riktigt nice. Men nu är det inte dag, så att... ja. Det finns inte så mycket att göra på natten förutom att bygga kanske. Så vi kan bygga lite. Det är alltid roligt att bygga, tycker jag. Jag tycker att Minecraft är det roligaste spelet när det gäller att bygga grejer. Är det här 4 block nu? Är det 3? 1, 2, 3. Ja, fan. Okej. Gör ingenting. Och anledningen till varför jag inte brukar använda webcam, det är för att jag inte gillar mitt utseende riktigt. Jag tycker inte att det är sådär jättebra. Så det är därför faktiskt. Det är mestadels därför jag inte har facecam i mina videos. Men nu har jag det för er skull. Så att, ja. Ouch. Vi ska göra en... det här sen, den här kupan här. Men jag kommer inte spela in då när jag hugger ved. För det är väldigt tråkigt för er att bara kolla när jag hugger ved. Så att det kommer vi skippa då. Och jag kommer ha gjort det till nästa video. Till nästa videon. Ja. Men vad kan vi göra nu då? Alltså jag menar, det är natt. Vi kan ju fighta kanske. Nej. Vi ska inte utmana ödet. Nej, men vi ska... ja, vi kan göra en till pickaxe. Pickaxe, så är det. Pickaxe, menar jag. Okej. Vi har knappt några pinnar, vi har knappt något trä heller. Vilket inte är bra, men det gör inte så mycket. Getting an upgrade. Alltså, jag har ju fått alla de här achievement-grejerna redan. Men det verkar som att den har typ resettats. Vilket inte är så roligt.
Men det är lugnt. Vad kan vi göra? Ja, vi springer ner. Oh my god, vill ni ha ett party eller? What's up my bros? What's up? Nej men. Om jag hade öppnat där hade jag varit helt död alltså. Oh my god, det har gått 5 minuter och jag bara slösar bort tiden här. Förlåt för det. Men i alla fall, vi ska gå ner och det var en workbench. Jag tycker att vi börjar gräva här för jag tror att vi utforskade hela grottan förut. Jag kanske har fel. Men jag tror det, så att vi kan fortsätta leta efter lite diamond här. Och vad jag tänker göra är att jag ska försöka få upp den där kycklingen till själva landet så att säga. Ska göra en farm också så att vi inte kan få slut på mat och så. Ni får komma med er också vad jag ska bygga och göra i den här serien. För ja, jag har sagt det i mina tidigare videos, men jag vet själv inte riktigt vad vi ska göra. Jag bara kommer på olika grejer just nu. Och ni kanske tycker att det är skittråkigt och bara skit. Men då får ni skylla er själva som inte har sagt någonting. Så ja. Vi tar lite redstone, det är alltid bra att ha faktiskt. Tycker jag i alla fall. Och jag fyller år imorgon. Det är fredag imorgon den 14 februari. Den här videon kommer inte komma upp den 14 februari. Men jag har ju då... Jag var sjuk och då spelade jag in ungefär 4 avsnitt. Ja, så den andra delen var från när jag var sjuk. Den tredje och fjärde också. Och den femte faktiskt. Så det här är alltså den sjätte delen av den här serien. Och det här spelar jag in dagen innan min födelsedag, alltså den 13 februari. Så ni vet bara. Om ni nu är intresserade av det, jag tror inte det. Ja, så det känns ganska kul att vara född den 14 februari, för det är alla hjärtans dag. Ja, nu ska inte jag prata om det, men ja. I alla fall. Ja, då fortsätter vi och ja, minar. Och jag är snart, eller det har snart gått 1 år sedan jag laddade upp den första delen av mitt äventyr i Minecraft säsong 2. Åh herregud, alltså 1 år, tänk dig. 1 år. Det är liksom väldigt länge sedan. Och som ni märker så har kvaliteten på videon blivit typ 10 gånger bättre om jag jämför med då. Men det är kul att se att man utvecklas när det gäller tekniken och sådär. Och typ vad kan man säga? Skillsen kanske man kan säga. Att jag fått lite bättre skills när det gäller att redigera. Det där orkar inte jag ta. Så hej då kol, fuck you. Men i alla fall. Så det känns väldigt kul att jag ser att jag liksom har lyckats få bättre kvalitet på videorna och allt sånt där. Nej men vi har diamond. Yay! Yay, diamond! Nej, jag skojar bara. Nej, men i alla fall, vi har diamond. Och det är det bästa som kunde hända idag. Faktiskt, jag älskar att se det här. Det här är det bästa jag vet. Så då tar vi diamonden. Oj, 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 nu ska vi se hur många det är. Damn, det är ganska många. Nej, kanske inte, men det är några i alla fall. Ska vi gräva lite runt och se om det finns mer eller inte? Hade ju varit riktigt nice om det fanns ännu fler diamonds här någonstans. Men jag tvivlar på det, jag tror inte att det finns det. Jag menar, det skulle inte vara logiskt när det är så sällsynt som det är. Men i alla fall, vi har hittat diamond.
Så jag vet rubriken för den här videon. Redan nu. Nej, men ja. Så, yes. Ni får gärna gilla videon om ni tycker att den är bra. Och ni får prenumerera för fler Minecraft-videos och ja, bara videos. Typ. Oh my god, are you kidding with me? Jag blir hur glad som helst. Diamond gånger två. I love this game, I love this game. Vi har sån tur med den här sidan. Så det här är nog den bästa sidan jag har haft på väldigt länge. Jag spelar inte Minecraft så mycket längre, men i alla fall det här, den här sidan är helt und. Hörde en grotta, fast det kan vara det att jag minade där. Men i alla fall, det här är nog den bästa sidan på länge. Eftersom jag har 12 diamanter. Oh my god. Det är riktigt nice. Okej, så vad vi ska göra nu är att vi ska fortsätta mina och försöka hitta ännu mer diamonds. Nej förresten, det var inget. Vi kan gå upp för det är nog dag nu. Och det var 10 minuter, men jag har nått mitt mål. Det är att hitta diamonds, så nu avslutar jag den här let's playen och Nej, men det är i alla fall målet för den här videon, inte för liksom hela skiten. Varför har jag inte tagit det där? Oh, ja, jag orkar inte. Okej. Replay på det där facet. Visst var det vackert. Jättevackert. Men i alla fall. Åh, gud. Alltså jag tror att jag fick dubbelhaka där, för jag kände liksom kände att det liksom ryckte till i halsen. Så det där var inte jag beredd på. Jag trodde att det liksom var typ någon gruva eller någonting bredvid mig eller framför mig eller något sådär, jag vet inte. Men åh herregud, jag blev fett rädd. Skojar inte. Ja, det är dag. Okej. Men då fortsätter vi. Ska vi hämta träd? Alltså nej, jag tycker inte det, för att jag har webbkamera och allting, och det kommer ta jättelång tid att kunna stänga av det och sen starta om det. Så tyvärr så kommer jag inte hugga träd nu, men jag kommer hugga träd. Nej, men wow. Det där ser för jävligt ut. Ja, jag fick just en idé. Vi gör ett torn av där. Och sen en liten typ torngrej uppe. För man kan inte göra en kula av det här. Jag tänkte liksom göra typ så. Tak där. Men det blir kaos då. Så att vi får skita i det. Men vi har faktiskt slut på trä, så vi behöver nog ändå trä. Så jag måste nog faktiskt mina. Eller hugga lite ved. Men var inte oroliga. Det kommer inte ta lång tid alls. Jag kommer bara ta typ 10 träd kanske. Alltså det är inte mycket. Men jag kan prata medan, så kanske ni tycker att det är intressant ändå. Ja, jag tycker egentligen att det är ganska roligt att hugga ved, för ja, jag vet inte varför egentligen, men jag tycker bara det. Alltså det är jag vet inte. Jag bara tycker att det är roligt. Hela ljudet när man tar upp olika grejer och när man hugger ved och allting. Så jag har alltid tyckt om att hugga ved. Så nu vet ni det. Kanske lite ointressant för er, men i alla fall. Och efter vi har huggit ner det här, då ska vi göra en liten farm, tänkte jag. För antingen pumpkins, alltså pumpor, eller för kossor. Så jag tror att jag ska börja med pumpkin farm, alltså pumpfarm. Vart vill vi ha den då? Vi har vatten här, så jag tänkte typ göra en liten väg här och så ut i vattnet, så kan vi göra en båt här som går där vi lera, tror jag. Jag är inte så bra på att se, men
där är lera i alla fall. Ja, men i alla fall, då kan jag göra en liten... Alltså, det här är jättevackert. Jag kan göra någon väg här. Det skulle vara nice. Så jag kan göra en farm typ här någonstans. Det är ganska fint ställe. Så vi kör det här. Die. Nej, men... vi fortsätter med... Vad är det för blommor? Herregud alltså. Det är bara bra att de skapar nya blommor, för då blir det ännu finare. Tycker jag. Nej, men man kan designa hus mycket bättre då. Vad heter det ens? Vart är det? Azure Blights. Blight. Ja. Det var lite konstigt namn, men det gör ingenting. Jag tar bort det, för jag hatar när jag har massa sånt där skit här. Och försvinn. Ah, ja. Okej, okay, så nu har vi ganska fin yta här. Så jag tänkte göra min farm typ här någonstans. Så vi börjar med att ta bort lite av det här. Och sen ska vi skapa farmen. Jag är inte helt säker om man behöver vatten till det. Det kan mycket väl vara så. Så att vi får se vad jag gör med det. Oh my god, jag har fullt igen. Skojar du? Oh ja, 16 minuter. Skojar du eller? Okej, den här videon kommer vara 20 minuter. För att jag vill kunna göra lite den här videon. Och inte bara springa runt. Och sen så är tiden ute. Så att... Ja. Vi lägger in en massa grejer nu. Massa onödiga grejer. Det där... kan vi kanske behöva, så att vi tar lite jord in med guldet, in med det pumpkin. Okej. Däremot så kommer vi nog behöva lite silver. Men skojar du med mig eller? Seriöst. Okej, så jag kommer göra en farm då. Däremot så kommer jag nog tyvärr... vänta, jag behöver en sån här grej. Däremot så kommer jag nog inte bli klar med det i den här videon. Det har redan gått 18 minuter, konstigt nog. Men jag får väl fortsätta nästa video. Så först så ska jag bara bygga klart här bara. Pinnar och sen gör vi en sån här grej. En lie tror jag att det är. Yes. Okej. Okay. Time to farm. Indeed, my friend. I alla fall. Jag ska ta det här. Det är lika bra att ha lite jord. Yay. Okej, okay, så vi börjar med att göra så här. Fuck you, gravel. Jord. Så. Okej, okay, hur gjorde man? Staket, fort. Jag vill inte att någon ska förstöra det här för mig. Och därför måste vi då skapa staket. Så vi gör en massa pinnar. Lite överdrivet många pinnar kanske, men det är lika bra för mycket än för lite. 32 räcker garanterat. Så nu springer vi och täpper igen lite så att ingen kan komma in här. Oj, oj, oj. Vi gör så här då. För nu kan det nog komma upp där. Tror jag. Jag tror det. Inga monster. För om de spränger min farm, då kommer jag ragea sönder. Okej, nu är jag ganska rädd här. Zombie. Jag bara kunde göra så att man inte kan hoppa över staketet. Det här är ganska riskabelt. Zombie, snälla, get a life. Oh, ja. Snälla, vad vill du mig? Dö bara. Fan, vad seg du är. Dö då. Så, tack. Så någonting.
Ska vi göra här också? Så jag är så rädd för att creepers ska komma och spränga upp skiten. Men i alla fall, det kommer inte ända, hoppas jag. Så... Oh, wow, jag är rädd som en hare just nu. Men i alla fall, då har vi vår lilla farm klar. Eller inte klar, men det är i alla fall en början. Så att... Ja, vi har lite till en början av en farm, kan man väl säga. Sätter den där, springer för livet. Och hej då. Men i alla fall, tiden börjar ta börjar bli... Ja, tiden börjar rinna ut nu. Det har gått 20 minuter, 21 minuter till och med. Jag förstår inte hur snabbt det kan gå. Men i alla fall, jag hoppas ni gillar den här videon. Gilla prenumerera för mer. Och ni får det så bra. Så ses vi i nästa video. Och... Ja. Nej, men hej då.